Hej och välkommen till Företagarens videoguide. Jag heter Walid och kommer från Libyen. Idag ska vi prata om marknadsföring. Som företagare måste du också fungera som försäljare. Bara om du lyckas sälja din vara eller tjänst kan ditt företag få inkomster. För att åstadkomma försäljning behöver du marknadsföra ditt företag så att kunderna känner till dig. Hur gör man det? Pernilla som själv är företagare berättar mera. Försäljningsarbete är något som kommer på köpet om du tänker bli företagare. Det spelar ingen roll hur bra vara eller tjänst du kan erbjuda om du inte klarar av att sälja den. Det här betyder att du behöver vara villig att jobba med försäljning, och det är en klar fördel om du dessutom är bra på det. Innan du startar ditt företag ska du tänka igenom hur du har tänkt marknadsföra din produkt. Frågorna liknar de frågor du ställt dig när du utvärderat hela företagsidén. Varför skulle kunder vilja köpa av just dig? Var hittar du dina kunder och hur ska du få dem intresserade? Det lönar sig att planera sin marknadsföring och som vanligt helst göra upp planen också skriftligen så att den blir mera överskådlig och även kan visas för andra. Marknadsföring handlar om att identifiera kunderna och skapa ett förhållande till dem. På vilket sätt skiljer sig marknadsföring från reklam? Marknadsföring och reklam är två begrepp som ofta används synonymt, fast det egentligen handlar om två olika saker. Marknadsföringen är hela den process som går ut på att hitta den rätta kundgruppen och forma sin produkt eller tjänst så att den svarar på kundernas behov. Målet med marknadsföringen är att skapa, upprätthålla och utveckla kundrelationer. En trogen kundkrets är viktig för de flesta företagare, och det är oftast lättare att behålla gamla kunder än att hitta nya. Reklam är den kommunikation företaget gör för att märkas bland potentiella kunder, till exempel genom annonsering. Reklam är ett väldigt viktigt verktyg, och eftersom det i regel kostar att göra reklam ska den basera sig på en noggrant planerad marknadsföring. De flesta nya företagare har en begränsad budget och behöver därför ta reda på till vem reklamen ska riktas för bästa resultat. Konsumenter nås av reklam via många olika kanaler, till exempel via TV, radio, tidningar, skyltar och på internet. Hur ska jag som företagare veta var jag ska investera i reklam? Reklam görs ofta via olika former av medier. Så först måste du ta reda på vilka slags medier dina potentiella kunder använder sig av. Om du kommit fram till att dina kunder till exempel är teknikintresserade män, kan det vara en god idé att annonsera i en branschtidning som riktar sig till just sådana. Om din tjänst eller produkt riktar sig till kvinnor med intresse för heminredning kan du annonsera i en tidning på det ämnet, eller till exempel på en blogg eller ett diskussionsforum på internet som handlar om just heminredning. Dagstidningen kan passa bättre om du har en fysisk affärspunkt och kan annonsera lokalt. Då märker du ganska snabbt om din annons leder till ökad försäljning av just den vara eller tjänst som du bjuder ut. I andra fall kan det vara bättre att på lång sikt bygga upp ett förhållande till dina kunder genom indirekt reklam. Numera är det vanligt att reklamen inte ska uppfattas som reklam utan som innehåll. Till exempel kan en musikaffär producera artiklar, intervjuer och videoklipp på ämnet musik som intresserar den potentiella kundkretsen och gör dem välvilligt inställda till företaget. Sådan marknadsföring kallas innehållsmarknadsföring och sker oftast över internet. Reklam kostar pengar
och en ny företagare har inte råd att slösa. Hur ska budgeten för marknadsföring och reklam kunna användas på bästa sätt? Du kan marknadsföra företaget genom att skapa egna sidor på olika sociala medier. Då är kostnaderna låga för själva reklamen, men å andra sidan är det upp till dig att producera innehåll och samla ihop den följarskara som ska fungera som mottagare. Förutom eventuella utgifter för betald annonsering ska du räkna med kostnader för eventuell utrustning för produktion av innehåll, till exempel en kamera och en mikrofon. Du ska också ta med i beräkningen all den tid som du lägger på att lära dig göra innehåll som attraherar din målgrupp. Du kan också betala för att få synlighet i allmänna medier. Det finns oftast standardiserade priser för annonsering och du betalar till exempel enligt storleken på en annons i tidningen eller längden på ett reklaminslag i radio. När du jämför priser för olika reklamkanaler ska du också beakta deras spridning, alltså hur många som nås av reklamen. Om du väljer att marknadsföra dig via bloggare och influencers kan du kontakta dem direkt för att ta reda på hur ett samarbete kan tänkas se ut. Oberoende av medium är kostnaden ofta förhandlingsbar. Du kan helt enkelt försöka att pruta på priset. Speciellt om du är beredd att annonsera upprepade gånger kan du begära rabatt på annonsernas utgångspriser. Som företagare måste du kunna sälja dina produkter. Marknadsföring är att skapa kontakt med kunden. Reklam är att berätta vad du säljer. Marknadsföring i sociala medier kan göras med låg budget, men kräver kunskap och tid.